Achilles Music. Tjena och välkomna till en helt ny video. Vi är som sagt i Gävle på en väldigt stor trampolinpark som heter Dome Trampolinpark. Och vi tänkte köra lite feta volter här och se vad den här trampolinparken har att erbjuda. Så let's go! Alright, så nu ska jag, Vincent och Oscar testa airtracken för att se hur bra den är. Så vi ska köra rodatflikisalto. Let's strömma! Yeah. Skitbra, väldigt, väldigt bra studs. Sjukt bra studs. Nu går vi vidare till, vart ska vi? Trampolina, let's go. Vi ska linea och jag ska köra double front, vinna, vad ska du köra? Jag ska köra double side till fötter, till front with air. Jag ska köra halv vind till front with air. Så, let's go! Och jag börjar. Jag börjar. Där ja. Vincent. Och Victor. Easy. Alright, så nu ska jag köra trip front ner till fokusen. Let's go. Alright, kom igen nu, Fille. Till fötter, Fille. Det var skitenkelt. Nice. Alright, nu är vi på parkourstället. Ska visa lite vad som finns här, så let's go. Let's go. Vad har vi här? Här har man en jäkligt svår klättergrej som tillhör innebanan och sånt. Fortsätter. Ja. Här är en jävla gångbro. Här yes. Kan man gå upp, klättra. Oskar, vad har vi här? Här har vi typ en klättergång. Något sånt. Och sen här borta, oh shit, här kommer jag aldrig komma upp ens. Men oh, här ska man typ hoppa och gå över med armarna, tror jag. Wow. Jo då, ej, den vinglar. Tänk Oskar. Då går vi vidare, Victor, vad finns här? Här ska man typ gå så här. Yes, här då. Sen här är nog ringar man ska klättra. Smart igenom. Yes. Jag hoppar igenom stället. Mer ringar. Mer ringar, det ringar överallt. Sen kommer ost. Sen kommer en ost man ska klättra. Två ostar faktiskt. Ja, två ostar. Oh jävlar. Ej. Den vinglar jättemycket. Går det bra eller? Och där ja. Yeah. Sen här har vi några rep. Som man typ ska svinga, tror jag. Vad vi är då? Sen den sista är någon typ klätter. Klättergrej. Ännu mer klätter. Ja, oh, typ upp och ner. Nu går vi vidare, vart går vi vidare? Vart klätter... Klätterväggen. Ja. All right, så Oskar och Vicke ska testa klätterväggen. Så får vi se vad den har att erbjuda. Okej, Victor, utmana dig på en tävling. Ja, okej. Okay. Då först klättrar upp och slår den där knappen där uppe. Där vinner. Jag är på. Vicke är på alltså. Yes. Är ni redo? Bakom startsträcket? Ja. Klara, färdiga, kör! Hey, kom igen! Vicke börjar dåligt, men han kämpar igen här. Han kommer igen! Vem tror du vinner, Fille? Vem tror du vinner? Jag vet inte, Vicke börjar komma om Oskar, tror jag. Yes, ey, det är skit igen! Kom igen nu! Det här är inte alls. En 10 meter, tror jag. Ja, Oskar ledde lite. Vicky får lite problem där. Ja, Vicky! Jäklar, Oskar! Vicky kommer igen! Hey! Oskar! Oh, shit! Äckligt! Va? Jäklar! Oskar ner på marken. Vicky ner på marken. Oskar vann, det är inget pris, men du vann. Du vinner äran. Vad ska vi göra nu då? Vad ska vi göra nu? Ska vi testa? Ska vi testa? Nej, skit i det. Vi går dit oss. Ja. Sista rummet och det är typ största, kan man säga. Och sjukaste drömmen. Det är typ sjukaste. Det är typ såhär skateboard, snowboard, lite allt möjligt. Typ såhär, oh, det är sist cykel. Men verkligen inte minst. Nej. All right, här kan man hoppa ner. Här är väl en hög höjd på typ 3-4 meter. Man kan köra lite olika volter. Nice. Vilka du börjar, var kör du? Jag kan inte köra någon volt för jag har gjort illa mitt knä. Men jag hoppar ner. Så det kommer jag efter med en dubbel Webster. Let's go. Vänta, jag måste vänta på Victor. 3, 2, 1.
ett, go! Oj, oj. Kör en vanlig slö layout baklänges. Ja, ja. Applåskar! Jo! Nice! All right, jag ska köra swing gainer. Vi har publik här, så... Jag tror att det blir inte. Jag är här! I'm done! Swing Som sagt så har de även en skatehall där man kan till exempel åka sparkcykel, cykla, skata. Och man kan även göra volter i skatehallen. Yeah. Men Oskar! Kanske! All right, vad heter du? Volter. Vad ska du göra? Idag back. Dubbel bak och volter. Lägga till. Men. Snygg är... Kolla, han är helt sjuk. Oh. Oh my god, fyll i dum huvudet. Du är 4 meter ner, kom med. Tänk om du hade landat på den där. All right, dags för mig, Vincent och de här två att göra dubbback line. Så, yes. Let's go. Jag startar, sen kör Vincent, sen kör han i röd. Och, ja. 3, 2, 1. All right, så nu sitter vi på tåget på väg till Stockholm, eller det har inte åkt än, men det åker om typ 10 minuter. Jag tycker det här borde liksom avsluta videon, så tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Glöm inte att följa vår Instagram, checka våra tröjor, finns nere i beskrivningen, länken ligger. Så ses vi i nästa video. Hej då! Filla, vad kör du? Dunkebo! Jäklar, in i väggen. Jäklar, jag flög. Jäklar, tower bounce alltså. Testa den där. Ja. Jag ska köra gamla vanliga trippelskruven bakåt. Oj, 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 oj. Här landet.